Save Show! Ja, välkomna till vår show! Mår ni bra? Ja, så ska det låta. Det är så roligt att vara här. Det är första gången vi är på ett kasino. Ja, vi har aldrig varit på ett kasino förut. Är det första gången faktiskt? Ja, första gången, ja. Så det är jätteroligt att vara här. Ja, jätteroligt, verkligen, och spännande. Och en utmaning är det också faktiskt. Ja, en utmaning, ja. Och det här är vårt mellansnack. Det är första gången vi har mellansnack. Ja, vi har aldrig haft en mellansnack förut. Nej, det är första gången faktiskt. Ja, första gången, ja. Så det är jätteroligt att vi har det. Ja, jätteroligt, verkligen, och spännande. Ja, det är en utmaning också. Ja, en spännande utmaning, verkligen. Ja, en utmaning, ja. Att inte bara sjunga hela tiden. Att prata lite med publiken också. Det är en utmaning. Det är jätteroligt och jättesvårt. Ja, svårt, ja. Låten som vi sjöng, det var från en ny CD med oss. Och det var första gången vi sjöng den live faktiskt. Ja, det var första gången vi sjöng den live, ja. Ja, första gången, ja. Och den handlade om... Ja... Vad ska man säga? Vad handlar den om egentligen? Handlar den om... Ja... Ja... Men vi kan säga namnet i alla fall. Jag heter Nina. På låten menar jag. Jaså, jag trodde du menar på CD:n. Ja, den heter ju inte Nina. Nej, det är ju jag. Och du heter Silla. Mår ni bra? Ja, du har ju redan frågat. Ja, det har jag. Men nu ska vi sjunga en annan låt från samma CD som vi heller aldrig har sjungit live förut. Nej, det har vi alltid gjort, så det ska också bli spännande tycker jag. Och jätteroligt. Och jag heter Malou. Ja, det gör du. Men nu ska vi sjunga den här låten alltså som vi aldrig sjungit live förut. Ja, en utmaning nästan också kan man säga att det ska bli. Ja, verkligen. Ja, en utmaning, ja. Och den låten, den handlar om kärlek. Och det är någonting som vi tycker är viktigt och vill stå bakom och sprida. Ja, kärlek, ja. Finns det för lite av på jorden idag, tycker i alla fall ja. Ja, det tycker jag också. Åh, bum bum. Ja, jag säger som de säger i Brainwash. Baywatch, menar du? Ja, det menar jag. Vad säger de där? I Baywatch? Ja. Mår ni bra? Utan mig, då tänker jag alltid, vad är jag för dig? En leksak, en docka, en utbytbar grej, en alldeles vardaglig, ingenting annat. Jag vill bli din flickvän, förstår du inte det? Yeah.
ser dig, då känner jag alltid du undviker mig. Jag hör ditt mobilsvar, ett avslaget hej. Sen pratar jag in och ber dig ringa upp. Ja, vi blir din flickvän, förstår du inte det? Jag vill bli din flickvän, får jag det? Jag vill bli din flickvän, får jag det? Ring mig, du får ringa när du vill. Ring mig när du vill på mobilen. Ring och säg något, vad som helst. Ring och säg att jag får bli din. Jag vill ju, det hör du, jag vill ju, jag vill ju.